Anders Dorps teaterförening. Vi var hos Mary. Här är några kort. Titta på er själva. Vi börjar med att titta på mig själv. Här är jag. En jättedålig bild. Här kommer en bild på Maxens bil med jättefina blommor. Helt underbart. Inne i bilen så befinner sig Maxen såklart. Och inne i bilen så befinner sig också Tessan. Tessan, hur mår du? Vi är på väg i alla fall till Mary och vi ska grilla. Det regnade. Och vad kan jag mer säga? Jo, här brukade ni hämta mig innan varje gång jag skulle dra till teater, rehearsal, repet. Nu kommer vi in i skogen och in i skogen så vet ni exakt vad som finns där. Jo, den här jävlen. En träkatt, kamel, grej, mumitroll. Jag vet inte. In i skogen så finns ju såklart en rosa liten... Vad fan är det för någonting? Jag vet inte. Ja, vi befinner oss i alla fall hos Mary och Tessan är asglad över att få träffa oss. Liksom, vem skulle inte vara där? Så hon står där mellan bilarna och låter andra vara sociala. Där har vi Mary med sin hund. Den här hunden får så jävla mycket uppmärksamhet. Men ja, i alla fall. Här har vi några som skrattar och har skitkul. Och i bakgrunden så är Mats också skrattar lite för sig själv. Han säger något roligt säkert. Här har vi en person som har snaggat sidan av sitt hår och tycker det är ascoolt, och Åke instämmer, han tycker det är ashype. Här kommer det lite mer folk och de ska krama oss och ha sig. Tja Jessica, hur mår Jessica? Det är bra Jessica. Här har vi Tessan som är överdrivet glad över någonting. Vad kan det vara? Jag vet inte. Här har vi några intressanta personer och Jessica, alltid ett vackert leende. Maxen börjar bli hungrig och jag var ashungrig. Jag ville bara börja käka. Då har vi en åsna. Paus. Paus, paus, paus. Vad fan är det här för något? En rosa armadillo mumihund. Jag vet inte vad det är. Vad fan det är för något? Det ser nästan ut som en piñata gjord av trä. I alla fall, let's go on. Den kommer jag fastna i mina barndrömmar. Här har vi folk som bara samlas. Och här har vi några posers. God damn vad de posar hela tiden. Så Jessica kommer in och bryter posen med en kram istället. Det gillar vi bättre. The Grillmaster Åke. Som jag sa innan, jag var jättehungrig. Jag ville bara käka. Men Mary ville att vi skulle gå ut och på tipspromenad och vi blev jättesura liksom. Kolla vad sura vi blev. Mary sa håll käften, nu ska vi gå ut och fixa den här grejen. Och Ebba bara okej, okay, då går vi ut. Och jag tog inte bild på, paus. Jag tog inte bild på själva tipsrundan för att jag kunde inte skriva och ta kort samtidigt. Så här är en bild på dig istället. Vi går vidare. Här har min hund som vill ha uppmärksamhet. Det fick den. Ja, och nu ska vi käka korv. Oh my god, jag var så jävla hungrig. Ville bara käka. Och, men sen måste man vänta på folk. Här är en kamel, by the way. Tina. Så var man tvungen att vänta på att folk skulle komma lite. Så man kan inte börja utan att alla är där. Och här ska de här personerna sega så himla mycket. De här jävlarna började äta innan de kom. Så Mary blev sur på dem. Och ute i regnet så kommer de här personerna väldigt sent. Det var nästan ingen korv kvar och vi blev jättesura och fick bara käka bröd. Fan va, nej jag bara skämtar, det fanns jättemycket korv där. Den här videon är jättelång by the way. Den är typ 6 minuter lång, 7 minuter tror jag. Och Mats pallar inte säkert se på den här videon. Här kommer några personer som segrade jättemycket och de kunde inte springa även om det regnade som fan på dem liksom. Skitsamma, låt oss gå i 5 km i timmen. Hej Birgitta, skynda dig nu. Bakom där så som är vår banderoll som man brukar hitta lite här och där. Jättebra pose, Zoe. Åke får också smaka på sina egna bakelser tänkte jag säga. Här har vi en kram. Jättefint. Här har vi en kille som kliar sig i huvudet. Statist kommer han vara. Jag vet inte om han kommer vara än. Här har vi Viktor som är tom i huvudet. Kliar sig i huvudet och ser mer tom ut i huvudet.
9 rätt fick jag på den här tipsrundan. Det var ganska bra, men ge fan jag har bättre än mig, jävla Annie. Ja, vi rättar allting i alla fall. Och vi, det här bilden är helt... Varför har jag med denna bilden? Det är suddigt som fan. Mary blir skitarg på att vi har så dåliga bilder här. I alla fall, nu börjar vi supa istället. Åh, vad vi söt. Och sen kom en blomkruka in i bilden. Och sen börjar någon spy, så vi tog fram spypåsen. Här har vi Birgitta som ser lite sur ut. Jag vet inte varför. Släng skräpen och spy påsen för guds skull. Helt plötsligt är vi inne hos Mary. Det är jättefint, hon får alltid komplimanger för att hennes hus är så jättefint. Och ja, den här hunden, helvete. Det går inte att säga nej till det här ansiktet liksom. Det är för söt. Eller hur Mats? Det går inte att säga nej till ditt ansikte heller. Det är bara, det här ansiktet säger man ja, nej till. Ja, fan. Kramas, de här fjuttisarna kramas överallt, bara ha sig och ska runt och vara fulla. Och sen är det en Jessica där och tycker det är askul. Här bilden, vet jag inte vad jag ska säga om här. Vad fan är det? Okej, det är när vi håller på att öva på en scen ur Anderstorps dagarna, eller i första kapitlet. Och detta gjorde vi även på Anderstorps dagarna. Det var första scenen för er som såg det. Och det var nice att vi övade på det. Vi går vidare. Folk satt ute och bara softade och hade roligt för att inte störa de som över helt enkelt. De spelade fulla, det gjorde de ganska bra. Som att de har haft erfarenhet om detta förut. Ja, det tror jag faktiskt. Ja, detta typ sist. Oh, vackert ansikte. Kolla på det. Helt under. Fan, Annie. Bort. Så här har vi andra trevliga ansikten som hade lite fika. Detta är typ de sista bilderna. Hoppas att vi syns på tisdag idag. För det är tisdag idag när jag hej, Tina. I alla fall, hej Tessa. Som jag. Hej, Jessica. Självklart, Ebba. I alla fall, det var den sista bilden. Om ni vill, kom på onsdag till borgen, kulturborgen, grejen, jag vet inte vad det heter. Vi ska kolla på konst, jag har sagt detta på Facebook. Vi träffas idag, hoppas ni har kul med oss. Jättebra avslut på det här videoklippet. One love, peace out, ha det bra. Hej då.